Slagge tillbaka i landslaget. Vi har liksom Isak som bara flyger in, kassar i La Liga. Kulusevski, Friberg, Albin Ekdal tillbaka från skadad. Vi har ett jävla monsterlag. Fribben tar sig in. Spanien vinner och Zlatan gör bäst mål. Ja, men det är det bra? Och vi kommer tvåa. Det är perfekt. Vi kommer äta, han kommer tvåa. Zlatan aldrig. De har inte här att göra. De ska inte vara där. Teemu Pukki har tofflat in några baljer i Norwich senaste åren och helt plötsligt så tror man att Finland ska kunna hota ett enda lag i EM. Så Teemu Pukki löser det här. Det är bara så är ju Pojan Pall och fan Sakko Ylätupa ska väl in och snurra i det där laget också. Det blir för fan poängfest. Då har det blivit dags för hela Sveriges EM-arena hos Betsson. Det är mästerskapsdags igen. Ja, ah, det är så jävla härligt. Äntligen som vi har väntat. Sen 2018 och torsken mot England som vi bara väntar för att få chansen igen. Och piska de stora nationerna, ta sig långt, se Janne Anders landslag. Göra bra ifrån sig bara, spela fotboll. Är vi inte lite orättvisa mot Nations League-slutspelet 2019? Kanske. Verkligen. Vi har med oss Gusten och Thomas från Tutto Balutto. Och mer fotbollskunskap finns det väl knappast i Sverige, va? Eller hur, som i den här soffan? Nej, jag vet inte. Vi gör någonting i alla fall. Ja, men det är klart att göra det. Men entusiasm har vi över till försäljning. Mm. Det är härligt att höra. Den ska vi ta del av. Det handlar ju om resultattipset.se och den här VM-snurran där ute på kontoren som vi nu kan ersätta i den digitala världen. Och du kan göra dina egna EM-tips här. Och där du framförallt kan lägga in skytteliga vinnare, vinnare tvåa. Mm. Nej, men det är ju många som har kört resultattipset under året och då har det varit ligaspel. Man har gjort sina egna ligor, för det kan man också göra då med sina polare på kontoret, hur man nu vill göra. Men nu så har vi uppdaterat den här och som du sa har lagt in vinnare, silvermedaljör, skytteliga vinnare som också ger poäng. Så att det blir ett så här fullfjädrat mästerskapstips på ett enkelt släpp. Sätt. Släpp de där Excel-snurrorna eller som Gusten höll på med förut, fysiska lappar som man skulle skriva i, och han var ju utbränd innan mästerskapet började på att sammanställa alltihopa. Och ni är så pass uppspelta att ni har skapat en egen liga, va? Ja, jajamensan, EM-toto är det bara att gå in på. Där kan man till och med vinna fint pris. Visste du det? Det visste jag faktiskt. Du får gärna berätta vad det är. Ja, men man kan vinna 10 lax i presentkort om man vinner EM-toto. Visste du det, Gustav? Ja, men som alltid så fokuserar vi ju främst på den eviga äran. Och ni har ju släppt er nygamla poddserie Tutski Balutski, sa jag rätt där? Ja, det stämmer. 24 specialspel och ni går igenom alla lagen för EM. Hur ser det ut? Ja. Exakt. Vi utgår från en mall där vi går igenom deltagarnationernas större mästerskapsskalper, förbundskaptenen, vem som är den viktigaste spelaren enligt oss, vem som är vår gubbe. Behöver inte alls vara lika med vem som är den bästa spelaren. En liten upcoming-spelare som man ska ha koll på, och sen så har vi givetvis lite snackisar runt laget och sådär, men i slutet också en rubel. Ett långtidsspel på varje nation. Vi kallar det för Ruben. Det är alltså, vi började 2018. Det är därför du sa att vi återkommer med den här. Det är vår mästerskapspodd. Ja. Vi har valt att behålla namnet. Vi tycker det är så jävla härligt. Och så drar vi igång det med Kalinka. Så man känner liksom bara pulsen är hög. Och VM... Eller EM nu då är på väg och som har fått lite mästerskapsfeeling. Och då gäller det att hålla på traditionerna. Det finns ju mycket traditioner i mästerskap. Så är det. Ja, verkligen. Vi har Fimpen som har gått ut och pilat läget. Och vi är ju intresserade av att veta vem som vinner hela rasket. England är ju favoriter, så vi ska kolla vad en engelsman har att säga. Snabbis här. Vilka vinner EM? Frankrike. Spanien vinner. Kanske Sverige? Vem vet? Polen vinner, men Spanien är Spanien. Tja, Fimpen här. Allt man hör om är folk som håller på Sverige i EM. Men jag vill träffa de som inte håller på Sverige. En av grejerna man kan göra på resultattipset är att tippa vinnare. Nu ska jag träffa en person som tror sig veta vilka som vinner i EM. Tjena! Tjena! Är du som är din? Ja, det stämmer. Heja på England. Stämmer. Din lax, 37 år gammal.
tryckeriägare, son till en engelsk pappa och en svensk mamma. Min passion för England som fotbollslag började i samma veva som jag lärde mig uppfatta min omgivning. Vilka vinner EM? Inte England. Nej. Du vill bara snacka ner dem för att du inte vill att de ska vara favoriter. Nej, men Frankrike tar hem det. Jag tycker de har starkast trupp över liksom hela turneringen, tror jag. Mm. Ja, jag vet ofta vad det är när England förlorar. Det beror på att det är oftast ganska traumatiska händelser. Det slutar oftast med att jag gråter och att jag mår väldigt dåligt psykiskt. Så att, det är något väldigt starka intryck som kommer. Vilka möter med final? Italien eller Spanien. Känns som en klassisk final. Du tror inte mycket på England trots allt? Ja, men jag tror att England kommer komma till semi i alla fall. Liksom. Ja. Sen så kanske det här orutinen lyser igenom för mycket. Som den känns som den gjorde förra mästerskapet också. Och klarar inte pressen. Spanien har, som är likt Italien, Tyskland kunnat se ruggigt usla ut i kval. Men liksom höjt sig själva till mästerskapen. Det går aldrig att liksom döma ut de klassiska nationerna i ett större mästerskap. Pessimistisk engelsman som vanligt. Ja, men samtidigt så kollar man på oddsen inför det här mästerskapet, så är det till England som är oddsfavoriter. Så att det finns väl ändå trots allt ganska många som tror på England. Så har det väl historiskt alltid varit, att är det någonting engelsmännen är kända för, är det att överskatta sitt landslag och football's coming home, och det är vi som är störst, bäst och vackrast. Och så har varje år som gått sedan det där VM-guldet 66 gjort det där lite mindre och mindre relevant. Men nu är de ju i alla fall under min livstid oddsfavoriter inför ett stort mästerskap för första gången. Väldigt mycket såklart beroende på att de har en gynnsam hemmaplansfördel, och väldigt mycket av deras matcher kommer spelas på Wembley. Men alltså jag kan inte tycka att det ska slå över så pass mycket att de ska starta som oddsfavoriter kontra vissa andra lagar. Men det är ganska brett i England nu. Det finns mycket spelare som ser väldigt bra ut. Men om vi tittar på offensiven, hur ska de formera den här offensiven? Ja, så först och främst så måste ju Harry Kane och hans fotleder må bra för dagen. Det är ju varken första eller sista gången han mår lite halvrisigt så här års på en säsong. Han spelar ju sönder sig själv och pressar sig och är för dålig på att vila upp sig. Men är bara han fit for fight så har de ju en av turneringens absolut bästa anfallare i boxen. Sen bredvid honom, alltså Raheem Sterling har ju haft en helt hemsk vår. Han står ju utanför Manchester City nu. Perfekt. Phil Foden tror jag många ropar efter, men jag är inte övertygad om att Gareth Southgate är lika självsäker där. Men sen så finns det ju spelare som Calvert-Lewin och Jack Grealish, hoppas jag på, hinner tillbaka här i slutet av Premier League och tar sig in i deras offensiv. Du slänger in lite syrliga kommentarer här. Kommentarer lite generellt sett hur man ska se på ett mästerskap. Så här, många bedömer länderna, spelarna ut efter hur de har sett ut under säsongen. Det är lite som att göra sin analys på en försäsong. Och jag menar, är det någonting man lär sig år efter år, är att det spelar ingen roll om du vinner Audi Cup eller om du gör en bra prestation i Svenska Cupens första omgång. För att sen när ligan börjar, när mästerskapet börjar, då är någonting helt annat. Du har andra faktorer som påverkar. Men utifrån de faktorerna, vem hamnar bredvid Kane i anfallet? Ja, nej, men det beror på hur de ska spela. Men jag tror ju definitivt att Sterling ska vara där. Sen tror jag ändå att Foden letar sig in på något sätt. Alltså, jag tror att det finns en dynamik där som kommer funka. Men jag är på Gustens spår här. Så jag tycker att i det här laget ska det finnas en plats för Jack Grealish. Men det är för att jag gillar honom som fotbollsspelare. Han är ju liksom det man i Italien brukar kalla för fantasist. Han kan röra sig på väldigt stora ytor. Lite fritt. Han ska vara en offensiv kreatör i det engelska landslaget. Och det är någonting som jag tycker att de kan sakna ibland. Och då kanske folk vill protestera och säga, men vadå, Foden, Sterling, de är ju kreatörer. De är en mot en spelare. Det är inte de som lägger fram bollarna. Det är inte de som ser till att till exempel Harry Kane får fina, mjuka, härliga framspelningar. Därför vill jag Grealish, för att det är liksom en... Det är en Totti-figur. Liksom. Det är en sån här spelare också som jag är helt övertygad om höjer sig under ett mästerskap. Samtidigt som Sterling och Foden, det är två spelare som i min värld viker ner sig när det är ett stort mästerskap. Hoppla, hoppla. Erfarenhet på den ena, alltså på Foden. Sterling,
har ingen god känsla för inför. Men... Däremot så tycker jag att balansen blir bra med defensiva mittfältare. Så det tror jag liksom. Centralt, defensivt, tufft, hårt. Och sen så försöka ha en Jack Grealish som backar upp Kane. Det är ju lite av nya, unga, färska talanger som kommer i England. En annan gyllene generation som inte riktigt blev så gyllene tror du står som vinnare i slutändan, Gusten. Belgien, 6,5 gånger pengarna. VM-brons är väl okej. Okay. Jag vet inte. Alltså, i det här landet så vet vi ju värdet av en VM-medalj. Och, alltså, visst, det är klart att Belgien hade världsspelare även då 2018 på varje position. Men att vinna ett VM-guld är svårt. De tar ändå ett VM-brons. Skulle de åka ut tidigt den här turneringen och flera av de här spelarna kanske droppar av tills det är dags nästa gång, så är det svårt att säga att den här generationen har floppat. För jag menar, att ta ett VM-brons, det är ganska många stora spelare som inte lyckas med det. Men jag tycker att det här belgiska laget offensivt reser bättre än England till exempel. Det här är spelare som inte bara har gjort enormt fina säsonger i sina respektive klubblag, utan som landslag slaktat vidare fullständigt. Alltså, det är en offensiv som aldrig stannar. Lukaku längst fram kan bytas av. Mertens, De Bruyne, Hazard, brorsan Hazard. Mm. Fan, vissa matcher han gör är helt otroliga, de också. Tielemans. Men, och vad är statusen på Hazard? Är han tillbaka här nu sen Champions League-semifinalen mot Chelsea. Ser väl ut att vara ganska långt ifrån sitt bästa, ja. Men, vad kommer det ha för betydelse för Belgien i det här mästerskapet? Om han kommer in och inte är sitt bästa? Jag tror nog snarare att det man får ut av Eden Hazard på Eden Hazard-nivå i det här mästerskapet är en bonus. Snarare än att man står och faller med att man inte har Eden Hazard i bästa slag. Spelare som Dries Mertens och KDB och Lukaku och hans brorsa Torgan, de klarar sig nog ganska bra utan honom, men kommer han tillbaka sen under några veckor och får lite fart under fötterna, kanske droppar någon panna och hittar in i touchen, jag menar, då är det ju en joker att få med som är kanske skillnaden på kvartsfinal och final. Tankar om det? Belgien som vinner? Ja, men självklart. Även om jag personligen tröttnade på Belgien när man började hypa det här laget redan på tidigt 10-tal. Vet inte varför. Det bara är så. Däremot så tror jag att det är Mertens som kommer göra målen för Belgien. Många kollar tillbaka på Lukakos säsong. Han kommer givetvis peta in några baljer. Men jag tror att det är Mertens, om de ska gå till final. Jag tror att det är han som kommer få mest ytor. Alltså när Lukaku tar på sig väldigt mycket många backar och mycket fokus kommer ligga på honom och hos motståndarförsvaren, då tror jag att det är Dries Mertens som kommer smyga in i de där luckorna. Det är han som kommer få Belgien att lyfta hela vägen till en eventuell, då som Gusten tror, final och ett guld. Så att han är också så här, sista sväng, kanske sista mästerskapet för Mertens. Han har gjort det bra i Napoli länge, men har inte heller haft den bästa säsongen. Jag tror många tänker inte speciellt mycket på honom. Som sagt, återigen, stort fokus på Lukaku, med all rätt. Men jag tror att det är Mertens som kommer flyga bakom honom. Ja, vi får se. Och du tror att de möter ett Frankrike, 7 gånger pengarna på dem i finalen där? Ja, alltså, det är väl klart att man ska ha klart för sig att det finns olika vägar fram till final och så vidare. Men jag tycker att spelare för spelare ur ett truppmässigt perspektiv så måste man ju hålla Frankrike högt. Man måste ha dem långt i den här turneringen. Regerande världsmästare. De har knappt blivit av med en enda spelare sen de vann VM-guldet för 3 år sedan. Det är väl Matuidi som har droppat av och flyttat till staterna. Annars så skulle jag nog påstå att det här laget bara har vuxit sen dess. Med spelare som har utvecklats ytterligare i sina klubblag. Kan du nämna några specifika som du tror har blivit bättre? Kimpembe, Varane. Tycker att Kingsley Coman är en helt annan spelare idag än vad han var för 3 år sedan. Och jag menar, det är inte så att killen Mbappé har droppat av i utveckling eller Antoine Griezmann har blivit jättemycket sämre eller Pogba eller Kanté. Eller... Du hör ju själv, det är världsspelare på varenda position. Så att kan Hugo Lloris bara ha ett par bra veckor, då ser liksom inte Frankrike missa semifinal. Det är så enkelt. Vad säger vi om det?
Ja, men jag håller med Gustav. Det enda som man ska ha med sig lite på Frankrike, det är ju nummer 9-positionen om man nu vill ha en, vilket är trots allt ganska viktigt. Nu är jag en stor förespråkare för Giroud's fotbollsspel. Jag älskar honom. Jag tror också att, även om det inte gick jättebra sist, så tror jag att han är en mästerskapsspelare också. Spelar alltid med stort hjärta och passion. Så vi ska inte underskatta honom, men samtidigt så... Jag är inte helt övertygad om Mbappé, om de nu ska spela på det här sättet, om han ska flyga längst fram. Jag hade gärna sett Karim Benzema i det här laget. Sen är det ju sådär historiskt, visst, de vann förra mästerskapet. Men det är ofta lite små skandaler kring det franska landslaget och jag tar med mig det lite grann och misstänker att det kanske inte blir helt full harmoni i sommar. Så att det är inte min vinnare, men jag förstår Gustens analys och hur han tänker. Men vem vinner då, Thomas? Jag tror ju att Sverige vinner. Okej, okay. Du får utveckla gärna. Nej, men återigen då. Jag tror väldigt mycket på att man ska bygga ett landslag över tid. Och om man bygger på ett bra sätt, om man bygger gediget, om man har en bra grupp där alla drar åt samma håll, då tror jag att man har jävligt mycket att vinna av det, på det under ett mästerskap. Alltså, för då gäller det att gruppdynamiken sitter där, att allting stämmer, att alla presterar max. Lite som händer under VM 1994. Och om det är någonting som känns med det svenska landslaget, så är det liksom det vi har sett hittills av Janne Andersson. Det är bara början. Nu har vi liksom toppat upp det här med en Dejan Kulusevski som får jättemycket förtroende i Juventus, som har växt otroligt mycket den här säsongen. Vi har Alexander Isak som bara sprutar in mål i La Liga, en av världens bästa ligor. Och på det så har vi fått in Zlatan Ibrahimovic som bara stormtrivs i den redan fungerande gruppen. Så Sverige är ju en outsider. Du ska få komma in vidare på det här senare i programmet. Snabb kommentar, Gusten. På... Nej, men det är väl jag delar Thomas goa känsla kring Sveriges möjligheter att göra något stort i sommar. Men det är väl klart att någonstans tar logiken vid och dämpar hjärtat och förhoppningarna och säger att det ska ju mycket till för att det ska bära hela vägen till ett guld. Vi har lärt oss spela mot de stora nationerna också. Vi ska gå vidare och komma närmare in på det här mot slutet av programmet. Men du har Italien som tvåa. Det får du gärna utveckla lite närmare. Ja, men lite på samma spår så är Italien ett landslag som efter den mörkaste dagen för italiensk fotboll, landslagsfotboll, har fått arbeta lite i det tysta. Man är inte hypade. Unga talanger har kommit upp efter att man har tappat en hel generation med ganska usla spelare. Jag vet inte vad som hände där med 85-erna, 84-erna. Ja, kanske hela vägen upp till 90-erna. Den generationen som kommer nu, den italienska, de är underskattade. Du får gärna berätta lite, för jag måste säga personligen själv, jag tittar på det italienska laget, jag känner väldigt få namn där. Alltså. Ja, nej, men det är ju för att man i Sverige kollar väldigt lite på den italienska fotbollen. Många spelar ju fortfarande i den inhemska ligan. Alltså, vi har mittfältare som Barella i Inter som har gått från Cagliari till Inter som är Scudetto-vinnare och där han är en av de absolut viktigaste spelarna. Alltså hos de italienska mästarna har de en ung mittfältare som är en av de bästa spelarna. Och det är den typen av italienska ungdomar som håller på att ta över italienska landslaget nu. Så det har skett en generationsväxling lite i det tysta. Och därför kommer de in som en outsider och kommer få jobba ostört igenom turneringen innan folk börjar hypa dem, vilket passar Italien perfekt. Och dessutom sett i prestationerna under kval och träningsmatcher och så vidare, så har Mancinis landslag bara sett bättre och bättre och bättre ut hela tiden. Så att de är jätteintressanta. De är livsfarliga i sommar. Jag blir nästan rädd när jag hör det här. Du får bolla in lite tankar om Italien. Nej, men jag tror också på Italien. Inte minst för att de är drivna av ett jävla revansch 20 i och med att vi knäppte dem på näsan och skickade bort dem från VM senast. Så de har ju inte spelat mästerskapsfotboll på 5 år. Dessutom har ju Mancini kommit in och gjort en jävla poäng av att vi ska inte hålla på och förlora fotbollsmatcher. Vi i Italien, vi vinner. Så att de har ju radat, jag tror inte de har torskat sen Mancini tog över. Alltså, det säger ändå en del om vart Mancini vill någonstans med varje match.
Så att, jag gillar det här Italien också, och jag tror som Thomas att det kan passa dem jävligt bra, att folk kanske underskattar dem, folk inte har riktigt koll på Sassuolo-gubbarna och spelare från lite mindre lag. Det är inte längre Inzaghi, Del Piero och Totti från de största hyllorna och största klubbarna, utan det är lite mindre okända spelare, men de fungerar som ett jävla bra kollektiv. Mm. Du har ju ett specialspel från den sista gruppen där. Du tror att Tyskland ifrån getingboet, att de inte går vidare ur gruppen. Ja, det är väl Thomas som tror det. Förlåt, Thomas har det. Ja, men det är lätt att blanda ihop. Så vi sitter här med lite skägg och ser lite halvlika ut. Nej, men exakt. De har ju hamnat i en snortuff grupp. Och det kan man ju säga om Portugal och om Frankrike också. Det är ju kanske den tuffaste gruppen man någonsin har sett i ett mästerskap. Att de tre meganationerna inom fotbollen har hamnat tillsammans. Hur var det ens möjligt? Var fan var maktdemonstrationen? Portugal som är med där också. Ja, herregud. Alltså, det ska sägas här att det är en del tre som går vidare, de fyra bästa. Så att Tyskland skulle kunna gå vidare som tre också. Men det är någonting, kanske tvärt emot det vi pratar om Sverige och det vi pratar om Italien, att det är lag som har växt från den första landskampen de spelade tillsammans till där de står just nu och är redo och verkligen presterar under ett mästerskap, så tycker jag att det är Tyskland som liksom är på väg ner. Det är Lövs sista mästerskap. Vilket gör det lite extra tråkigt att han skulle behöva åka ut i gruppen. Tror du inte att han kan hitta någonting extra för att varför tvinga det är upp sitt? Om han skulle åka ur gruppen och det är hans sista mästerskap. Varför är det tråkigt? För hans del. Ja, för hans del, men det är tråkigt för alla att åka ur personligen. Men för min del så hade det bara varit fett nice om tyskarna röker. Jag tror dessutom att jag hade mått bra av att Tyskland åker ur i gruppen igen. För det gjorde man ju redan VM 2018 när Sverige var i deras grupp. Men det hade ju bara fungerat som ett ännu bättre bevis på att Jogi Löw, du skulle lämnat efter VM-guldet 2014. För man ska inte vara på de här jobben i dagens fotboll i 15 år. Du kommer sabba ditt legacy om du nu har lyckats. Janne Andersson. Ja, men så om Sverige gör nu som jag tror och som jag liksom siar, de går hela vägen till och vinner, då ska Janne Andersson bara lägga ner. Fast Janne kommer ju då att trumma på tills han tvingas bort 7 år senare. Det är väldigt svårt att sluta på botten. Fyra kvalsnurre senare. Ja. Men jag tycker det här spelet är bra. De som har följt Tyskland senaste året vet ju framförallt hur det såg ut bortom mot Spanien i höstas när de torskade med 6-0. Det är bland de värsta insatser man har sett ett tyskt landslag göra någonsin. Och sen ska vi komma ihåg att de alltså i VM-kvalet här nu för en dryg månad sedan torskade mot Nordmakedonien hemma i en tävlingslandskamp. Alltså det hade funkat att kravla sig vidare från en normal grupp. Men jag tror som Thomas att ska Tyskland gå vidare från det här gruppspelet, då kommer man behöva göra det som en av de bästa treorna. Fimpen, likt en av Bielsas spioner, har spionerat sig vidare. Och den här gången så är jag sugen på att veta vem som vinner skytteligan. Och jag tror att det är en polack. Skytteligan vinner den som gör mest mål. Så svarar jag. Ja, men jag skulle vilja säga Lewandowski, men han är, du vet. Mbappé är jättebra. Top class. Hamsik kommer att vinna. Harry Kane kommer till hem skytteligan, beroende på hur många straffar han får. Tja, Fimpen här. I Sveriges grupp finns ju Polen. Där spelar Lewandowski. Kommer han vinna skytteligan? Jag ska träffa en person som tror sig veta. Bartek Wiśniewski heter jag. Jag kommer från Polen, Warszawa. Utbildad kock. Just nu jobbar jag som en lastbilschaufför. Älskar fotboll. Polen är i mitt hjärta. Ska heja på Polen hela EM. Varför älskar jag Polens landslag? Det handlar inte bara om fotboll. Det handlar inte om volleyboll eller handboll. Det handlar om att jag är från Polen. Och jag saknar Polen alltid. Polen-Sverige då? Vad tror vi? Vad vågar vi tro på för resultat? 2-2. 2-2. Lewandowski 2, Zlatan 2. Ja, vi säger så. Det är schysst ju. Och så slår båda Spanien. Hoppas det. Nej, de förlorar mot Spanien. Ja, det tror jag blir svårt också. Så. Vinner mot Slovakien. Så du tror att det blir alltså Spanien 1, Slovakien 4 och sen... Sverige 2, Polen 3. Polen, det är väldigt svårt att hitta koncept. Hur kommer de spela i framtiden? Eftersom vi har inte många spelare som kan anpassa sig just nu på en gång till nya tränare. Åh, jävlar. Bra höjd. Vad har vi för poäng? Vem vinner skytteligan?
skytteligan vinner den som gör mest mål. Men om jag ska vara seriös, då blir det kanske Lewandowski. Mm. Eller Fimpen. Eller Zlatan. det är väldigt svårt att säga hur kommer gå för Polen eftersom bygger de laget runt om Robert Lewandowski. Och det är inte bara en som lirar, det är inte bara en som spelar. Men vi har massa spelare som kan göra det. Och hoppas att de kan anpassa sig också till hans nivå. Vilken är väldigt högt. Jag vill ha en Fimpen här alltså. Vilken touch, vilken träff på bollen. Fantastiskt. Status på Lewandowski tror jag är att eftersom Bayern München är klara ligasegrare, det finns ingen Champions League-final att sikta mot, så har ju Lewandowski nu fullt fokus på att vara i så gott slag fysiskt som möjligt till EM. Det finns liksom ingenting att jaga längre med den här säsongen klubblagsmässigt. Så att Lewandowski räknar med kommer komma i gott slag. Jag förstår vår polske vän här att han blir lite förblindad av Lewandowski och att det spiller över då på Polens chanser. Man känner igen sig väldigt mycket i det där från tiden med Hamrén och Zlatan. Att Zlatan var så jävla bra, han öste in så mycket mål att man började intala sig själv att Sverige som lag var mycket bättre än vad de var. Jag tror att Polen, det är faktiskt inte speciellt mycket att hänga i granen utanför Lewandowski. Han kommer göra något mål såklart i gruppen. Men jag tror att Polen ryker redan där och därför tycker jag att Lewandowski är ett ganska dåligt spel som skyttekung. Ingen skyttekung där. Du har ju en annan skyttekung i åtanke. Vad har vi där? Nej, jag tror att Lukaku kommer ösa in mål. Jag tror som sagt på Belgien hela vägen. Normalt är ju att skyttekungarna som vinner tillhör lag som går långt i och med att du kan spela betydligt fler matcher än typ Lewandowski då, som kanske får tre matcher på sig och skramla ihop en vettig målskörd. Men jag tror att Belgien spelar 7 matcher. Jag tror att Lukaku kommer fira stora framgångar mot inte minst Finland i gruppspelet. Och jag tycker den gruppen är jävligt tacksam för Belgien. Finland, Danmark, Ryssland. Det är lag som bjuder på ytor som Belgien kommer utnyttja. Det är möjligt att Belgien efter 2 segrar i de inledande 2 matcherna väljer att vila lite. Spela Batshuayi eller något i den tredje matchen. Men jag tror att Belgien kommer ösa på och Lukaku kommer vara den som avslutar väldigt många anfall. Han ska nog kunna göra både 6 och 7 mål. Vad tror du om Lukakus chanser att vara skytteliga? Men det är klart att han har det. Om det är han som ska göra målen för Belgien. Alltså jag är ju inne på att som sagt att Mertens smyger fram i Lukakus skugga när han får all uppmärksamhet från motståndarförsvaren. Men det är ju svårt att säga emot efter den otroliga säsongen som han har haft i Inter. Vem tror du på då som skytteliga vinnare? Jag har ju samma teori som Gusten. Alltså man vill ju ha spelare som kör 7 matcher. Och jag vill ju någonstans tro och hjärtat klappa för att det här blir Zlatans möjlighet att vinna någonting stort med landslaget. Och jag säger att han också får sina chanser. Han kommer spela så mycket han vill och det betyder att det kommer vara väldigt många 90 minuter och andra som får byta. Jag skulle kunna luta mig mot att Zlatan har varit fantastisk i Milan sen han kom i januari 2019. 2020 var det. I 2019 har det varit något. Nej, men och bara för att han har varit lite sämre på slutet, för att han har varit skadad, betyder ju inte det att han inte kommer komma till EM i slag. Tvärtom. Han kommer ju vara ett perfekt slag när EM väl börjar. Och du pratade om revansch tidigare. Alltså, är det någon som har revansch att utkräva så är det definitivt Zlatan. Man kollar på det uttåget han gjorde tillsammans med Erik Hamrén när han senast spelade mästerskap. Jag tror att Zlatan kommer vara otroligt bra och jag tror också att han gör mål i alla matcher han spelar. Och i min kalkyl så spelar Sverige 7 matcher. Och du har ett specialspel som säger någonting annat. Mm. Alltså jag tror ju inte, alltså jag har jättegärna fel och ser Sverige spela 7 matcher, men jag tror inte att det kanske blir så många för Sverige. Jag tror heller inte att Zlatan kommer starta alla 3 gruppspelsmatcher. Jag tror att både han och Janne är intresserade av att optimera Zlatans speltid väl på planen. Jag tycker den här våren har visat att den snart 40-åriga kroppen är kanske inte helt lämpad för att spela 90 minuter var tredje dag. Så jag kan tänka mig att Zlatan startar 2 av 3 matcher i gruppen. Jag tror inte Zlatan tar straffarna.
Det tror jag faktiskt inte. Det som har hänt i Milan är att han har släppt över till Kessi efter att ha missat ett gäng straffar. Så att han har ju liksom uppenbarligen kunnat avsäga sig det ansvaret i Milan. Och jag kan tänka mig att både Emil Forsberg och Andreas Granqvist, om han nu skulle komma till spel, de har ingen anledning att släppa den uppgiften heller. Så att med Zlatan som icke-straffskytt, enligt mig då, och att han inte spelar alla gruppspelsmatcher från start, och att jag tror att det någonstans stannar för Sverige i 4, kanske 5 matcher då. Så tror jag att Zlatan gör exakt 2 mål. Jag tycker den här VM-kvalvändan senast visar på Zlatans utveckling som framspelare också och lagspelare. Det är inte lika viktigt för honom att han ska göra målen. Bara målen görs. Han har det där målrekordet i landslagshistorien. Ingen kommer ta det ifrån honom. Om han står på 62, 68 eller 70 mål när han lägger ner, det tror jag är oviktigt. Nu vill han vinna någonting och då kan han spela fram Alexander Isak istället. Kommer det inte komma fram en tävlingsmänniska i Zlatan som inte går att stoppa i det här? När mästerskapet börjar så är det Zlatan som tar straffarna. Sannolikheten ligger på att Zlatan tar straffarna. Och visst, han blivit mer av en ödmjuk, men jag tror ödmjuk person då i landslaget. Och det är det man pratar om hela tiden, men när mästerskapet börjar då vill Zlatan vinna match. Det finns ingen större vinnarskalle på planen under EM än Zlatan Ibrahimovic. Och då kommer han lägga straffarna. Då kommer han göra målen. Zlatan gör 1 mål mot Slovakien och han gör 1 mål mot Polen. Och alla andra lag han möter. Ja, tack för det. Vi ska nu återigen se vad Fimpen har hittat. Och nu ska vi faktiskt ta oss an hur långt går Sverige. Sverige, om de vill, de kan. Vad kommer att hända med när Zlatan spelar i? Det vet vi inte. Jag tror Sverige kommer ta sig till en åttondel eller en kvart. Sverige slutar i kvartfinal. Tja, Fimpen här. Spanjorna tror ju alltid att de ska vinna guld. Men hur långt tror de Sverige går? Jag är Alejandro Sánchez Fiedostod. Jag kommer från Arroyo de la Miel, Benalmádena i södra Spanien, Málaga. Måste följa Spanien, det är så. Sverige, nu spelar jättebra. Och sen de har Zlatan och Alexander Isak, så ja. De måste försiktigt. Men får se. De kanske går till slutspel. Hoppas jag finalen i Spanien mot Sverige, eller? Ah, ja. Då blir det fest här. Det ska bli bra. Så, jag är från Spanien, så vad kan jag säga? Spanien ska vinna, men tyvärr, det är inte så enkelt. Sen du har också Belgium, du har också Tyskland, Sverige, samma gruppen. Och Zlatan är här till Vodka, så Alexander Isaksson. Alexander Isaksson. Isak. Alexander Isak. Inte Isaksson. Jättebra ung spelare som spelat på Real Sociedad. Vi måste lite försiktigt. Hoppas jag Ramos var där och kolla på han. Nu, Sverige. De börjar jättebra. Jag tror att de ska bli Spanien och Sverige. Gå till den andra runda. Sen, Sverige, om de vill, de kan. Så, kom igen Sverige! Det är inget bra om Lewandowski vinner skytteligan. För han spelar mot Sverige och Spanien. Polen får inte vinna. Glöm Lewandowski, kanske Zlatan. Eller det blir Zlatan. Okej, vi kan vinna, Spanien vinna. Och Zlatan gör bäst mål. Ja, men det är det bra? Och vi kommer tvåa. Det är perfekt. Vi kommer äta, han kommer tvåa. Zlatan aldrig. Spanien att vinna kändes det som där. Jag älskar den hårgrejen som Fimpen hade på så här under inslaget också. Så man blir ruskigt sugen på att följa Alexander Isaksson också. Ja, exakt. Det är någon ny anfallstalang som vi inte... En joker som kommer in. Det är Andreas Isakssons son. Exakt. Vi ska gå in på Spanien, hörni. Vad tror vi? De har inte flytit jättebra här nu om vi ska titta på VM-kvalen. Men vi kanske inte ska titta på. Vad tror ni om deras chanser? Alltså, klart man ska analysera hur de har sett ut. Men jag gillar ju att se en utveckling. Jag ska bara säga det. Jag gillar att se utveckling av ett landslag som hela tiden blir bättre. Det är väl det som jag någonstans grundar i. Och där kan man ju skriva under på Belgien som jag tycker också har lyft sig på slutet. Men Spanien, jag vet inte. Alltså, det är fantastiskt landslag. Och sen så återigen då, kolla lite på hur de har sett ut innan. Det är ett annat Spanien sen när de kommer in. Jag menar, de har inte förlorat en kvalmatch, VM-kvalmatch. Pratar vi om det senast på hur länge som helst. Alltså det är klart att Spanien kommer vara där.
Jag är inte lika övertygad kring Spanien. Jag tycker de har lite för få matchvinnartyper längst fram. Det skriver jag under på. Jag tycker inte att deras offensiva led ser så där dödliga ut som vissa andra lags gör. Jag tror såklart att Spanien tar sig vidare från vår grupp, men kan se det stanna i kvartsfinal. Och de tar sig vidare från gruppen. Sverige tar sig vidare från gruppen enligt dig, för du har Sverige som vinnare i hela faderullarna. Så 100 gånger fläsket, det är bara in och spela, va? Och du har ju inte det. Nej, jag tippar väl lite mer med hjärnan här. Jag tror att Sverige löser ett avancemang genom att slå både Polen och Slovakien. Men jag tror att Spanien vinner mot Sverige, och där så lägger de grunden för att gå rent och lösa första platsen. Kommer Sverige tvåa i gruppen så får man möta tvåan i gruppen bestående av England, Tjeckien, Kroatien och Skottland. Perfekt. Och där tror jag att det kommer bli England som vinner gruppen. Således så kommer Sverige få möta Kroatien, perfekt, Tjeckien eller Skottland. Och det är länder som jag ser Sverige slå alla tre. Jag tycker Sverige imponerade mot Kroatien i höstas i Nations League. Tjeckien och Skottland, ja, men där går jag på ren klassskillnad. Sverige ska slå de lagen 4 av 5 gånger. Men sen vet jag inte riktigt vilka Sverige får möta, för det är för många parametrar att väga in beroende på hur folk slutar i sina respektive grupper. Men således så blir mitt spel på Sverige att man går förbi åttondelsrundan. Det är mitt spel på Sverige. Sverige i kvartsfinal har vi ju redan konstaterat här med Gustens analys, som jag kan skriva under på. Däremot så kan man eventuellt vinna gruppen. Jag tror att man gör en bra match mot Spanien. Man har lärt sig spela mot de större nationerna också. Man har gjort det, man har fått erfarenhet från det. Nu kommer man spetsa till den här truppen ytterligare. Janne kommer få ut maximalt att spela. Det kommer inte... Vem möter man om man vinner gruppen då? Ja, du har inte ens brytt mig om att kolla. Det spelar ingen roll. Du kan komma två, du kan komma etta i gruppen. Kvartsfinalen tar man sig till väl där. Med de spelarna Sverige har, med det här. Du vet, Sverige är också ett landslag som lyfter sig, som höjer sig med framgång under en resa. Och den här jävla fantastiska gruppen som Janne har skapat. Hela den där gruppdynamiken liksom tillspetsade med Zlatan. Oj. Ja, du är inne på det. Det förloras ingen jävla kvartsfinal oavsett vilka vi möter. Jag tycker det är roligt att man i positiva ordalag, då pratar man gärna om den där gruppdynamiken. Men när det var diskussioner kring Zlatans vara eller icke vara, då var den där gruppdynamiken skit i den. Nej, den är jättebra. Det jag var emot då var ju att han på något sätt skulle förstöra den. Jag fick ju rätt, för han kom in. Och gruppdynamiken är perfekt. Den har blivit ännu bättre med Zlatan i laget. Det är det jag har sagt hela tiden. Men och hur kommer de att formera, den här offensiven nu med Zlatan inne? Isak skriver om historien här. Det skriver jag fan inte under på. Nej, det var väl ingen som försökte skriva om historien. Jo, det var precis det du försökte göra. Nej, absolut inte. Jag sa att det är roligt att man pratar om gruppdynamiken på ett annat, alltså på ett sätt när det handlar om det positiva. Men det folk har pratat om gruppdynamiken. Det vi ska fokusera på måste väl ändå vara hur den är nu. Och det verkar ju uppenbarligen vara en bra dynamik. Men vi måste fundera på hur ska vi göra för att göra målen framåt? Vilka spelare ska vi använda? Jag tror att tiden är förbi där det svenska landslaget, eller det kanske bara ska tillskrivas den här generationen. Vem vet hur det kommer se ut om 5-10 år. Men jag tror att tiden är förbi där det finns en startelva för förbundskaptenen att skicka ut oavsett motstånd. Idag så går det att ha Viktor Claesson ute till höger och Sebastian Larsson centralt för att få en defensivare balans på ett mittfält. Men det går även att spela med Kristoffer Olsson istället för Sebastian Larsson och Dejan Kulusevski istället för Viktor Claesson och ha sina optimerade chanser i de offensiva riktlinjerna. Hur vill du ha det, Gusten? Hur skulle du vilja se det? Ja, men det beror helt på motstånd. Alltså, jag vill se en sexa i en match mot Slovakien där Sverige kommer dominera matchen, förhoppningsvis. Och jag kan se 2-3 skiften i den sexan när man möter Spanien. Så att för mig handlar det inte om att säga att nej, men jag vill ha Viktor Claesson före Dejan Kulusevski. Jag vill ha Viktor Claesson i en typ av match, jag vill ha Kulusevski i en annan typ av match. Jag vill ha Alexander Isak i en typ av match och jag vill fan ha Marcus Berg i en annan typ av match. Så men säg att Sverige skulle börja svagt, om vi tittar på Zlatans vara eller icke vara. Kommer han går han att peta? Nej. Enkelt svar. Han är vår bästa spelare. Sen kanske han inte är vår absolut viktigaste spelare i det här mästerskapet, som jag anser Albin Ekdal är, som håller balansen i alltihopa.
Men jag tror inte Zlatan går peta, nej. Hur vill du ställa upp offensiven då, om vi tar vid på? Nej, men jag vill spela Kulusevski till höger, jag vill spela Emil Forsberg till vänster och jag vill ha Zlatan Isak på topp. Det är mycket mer absolut för dig i alla matcher då? Ja, alltså, alla de spelarna kan spela defensivt. Det har Emil Forsberg visat, det är en Kulusevski visat. Det är våra bästa spelare, jag vill ha det bästa ut på plan samtidigt. Och det är så vi vinner EM-guld? Det är så vi vinner EM-guld. Det är inte svårare än så. Vet du. Snabb replik på den. Nej, men det är alltså med Janne vid sidlinjen. Alltså jag sitter i Janne-båten. Vart han än styr skutan så kommer jag hänga på. Så att jag backar vilken laguttagning han än kör. En laguttagning du inte backar så hårt är ju Finland, vad de än gör. Du tror att du har ett specialspel på noll pinnar på Finland i gruppspelet. Ja, det här kan vi snacka att det är både är hjärna och hjärta. Jag hoppas inte Finland tar en enda poäng. Jag undrar om alltså ingenting. Jag är tvärtom. Jag undrar inte Finland någonting fotbollsmässigt. De har inte här att göra. Nej, men alltså, jag kan ändå tycka att det finns något nice i att Sverige och Finland är på en hög och jämn nivå hockeymässigt. Det finns väl någonting i det. Även jag kan ryckas med i liksom Lejonen mot Tre Kronor i någon OS-final. Men när det kommer till det fotbollsmässiga, de har inte här att göra. De ska inte vara där. Teemu Pukki har tofflat in några baljer i Norwich senaste åren och helt plötsligt så tror man att Finland ska kunna hota ett enda lag i EM. Nej, jag ser Finland ha en riktig mardrömssommar. De har ju vid första anblicken åkt på en hyfsad tacksam lottning med Danmark, Ryssland och Belgien. Men då ska man komma ihåg att man spelar sin första match mot Danmark i Köpenhamn på Parken. Sen möter man Ryssland i Sankt Petersburg, står som hemmanation, men det är ju i Ryssland och där kan det nog vara fullsatta hus. Coronapandemin till trots, Putin bara förnekar allting. Jag tror man står på noll poäng efter två matcher och sen möter man då Belgien som eventuellt då luftar lite spelare som vill komma in och visa att nej, men jag ska starta i åttondelsfinalen. Och det är ju det sämsta som kan hända Finland. De vill ju möta ett mätt lag som inte har så mycket att snurra på. Men istället så kommer de få Torgan Hazard, de kommer få Dries Mertens som vill göra lite mål, de kommer få Thielemans och kanske Eden Hazard vill hoppa in och visa att men jag är redo. Så att, Finland tar inte en pinne. Väldigt svårt att argumentera emot. Har du någonting att komma med där? Nej, men alltså, Teemu Pukki löser det här. Det är bara så är Pojan Pall och fan, Sakko Ylätupa ska väl in och snurra i det där laget också. Det blir för fan poängfest. Alltså, det blir polettregn och hela fadrulla jackpot. Jag hör ju redan nu hur det fnissas i teorisalen när de respektive förbundskaptenerna går igenom teoretiskt inför Finlandsmatcherna. När de går igenom spelare för spelare, då fnissas det ju i spelargrupperna. Ingen förbundskapten fnissar när Teemu Pukki kommer förbi. Jag tar en Teemu. Jag gillar det här. Vi höjde temperaturen lite när du började prata om Finland. Stolta finnarna. Alltså jag kommer sitta med mina finska vänner och hålla jävla tumme för Finland. Jag lanserar det här nu. Teemu Pukki. Det var inte alls lågt. Snällt sagt. Det var väldigt lågt. Vad är känslan? Thomas, om vi börjar med det. Känslan inför EM. Vi börjar närma oss. Vad känner du i kroppen? Vi har kommit igång. Vi har kommit igång med våra poddavsnitt. Ett per nation. Och jag känner när vi går igenom de här lagen så har jag känt att det börjar bubbla mer och mer. Och man börjar komma in i den här VM-formen. Jag kollar på gamla bilder från VM 2018 när jag och Gusten körde tillsammans. Det var fest och det var vikingakronor och det var flappkepsar och fan hans moster. Man hör att vi ska åka till Sankt Petersburg och där kommer ta in hur mycket folk då? Ja, 75%. 75% av arenan. Alltså det är EM, förstår du? Det är supportrar. Det kommer, vi ska vaccinera sönder det här nu. Ingen mer välja med publikljud. Och juni och vi har slagget tillbaka i landslaget. Vi har liksom Isak som bara flyger in, kassar i La Liga. Kulusevski, Friberg, Albin Ekdal tillbaka från skadad. Vi har ett jävla monsterlag. Friberg? Fribben tar sig in. Då jävlar. Då skriver jag under guldet direkt. Då skriver jag under guldet direkt. Får in Daniel Larsson också, då är det klart. Nej, men det, alltså, nu känner jag EM-pulsen alltså. Det är bara... Och samma fråga till dig då, Gustav. Vi kanske skulle börjat med dig då med tanke på hur det bara flög här. Nej, men jag tror som Thomas att det bara kommer stegra i temperatur för varje dag och vecka som går här nu. Det är ju fortfarande lite så att alltså, det är väldigt mycket som intresserar mig av ligaavslutningarna. Allsvenskan har precis rullat igång. Truppen är inte uttagen än, men om två, tre veckor
när Janne lägger den där stencilen på overhead-apparaten och visar det här är truppen. Ligorna avslutas, Champions League-finalen går i mål och det är 10, 12, 14 dagar kvar av vakuum med genrep, med bara mixade zoner, det bara skits ur intervjuer och alla sina tankar och man går in i den där bubblan. Det är då det kommer bli på riktigt. Jag hoppas och jag tror att det suget som har dämts upp här nu under ett års uppskjutet mästerskap väger upp för allt liksom tråkigt med reducerad publikkapacitet och utspritt över en hel kontinent och så vidare. Jag tror att det väger upp. Jag hoppas att det väger upp. Och jag förväntar mig och hoppas på en otrolig EM-sommar. Mot ett svenskt EM-guld. Mot ett svenskt EM-guld, det är ju det vi tar med oss. Glöm inte att gå in på resultattipsen.se och gå med i EM-tutto. Det är massa fina priser och framför allt 10 000 i presentkort till en lycklig, jävligt skicklig vinnare. Ska och säga. Evig ära. Och evig ära som Gusten ofta är. Tack så jättemycket för att ni var här, Thomas och Gusten. Vill du bjuda på en kanna på vägen ut? Vad sa du? Vill du bjuda på en kanna på vägen men jag ut är mer inne på, han kommer längs kanten. Han har nummer två. Han spelar i Gnaget, här rusar ändå. Där inne står Zlatan, när inlägget kommer så är det för långt. Micke lustig alle. Tack så jättemycket för att ni var med oss och EM smäller igång alldeles strax. Vi ses igen nästa gång.